Ett nytt populärt ämne som finns nu på marknaden är smarta produkter. Särskilt pratar man mycket om smarta hem. Och när man pratar om smarta hem pratar man egentligen om såna här, smart hubs. Det är helt enkelt en liten låda som finns olika varianter som kan göra ditt hem smart genom att koppla upp olika prylar via nätverk olika slag. Den här specifika använder sig av Z-vågor. Det finns också Wi-Fi eller Zigbee och så vidare. Och med den här så kan man då alltså koppla upp grejer. Och jag har kopplat upp i det här fallet den här lampan. Så i den här fjärrkontrollen kan jag då alltså slå på och slå den. Och så kan man tänka sig att man kopplar en dator eller en tv eller någonting där. Men det man inte tänker på är att eftersom att den här nu är uppkopplad innebär det att den får ett energikrav i standby. Den drar nämligen energi även när den inte är på. Därför att den här lilla delen sätter du i väggen, så kopplar du in helt enkelt lampan i den och så kopplar du den till nätverket. Men till skillnad från en vanlig lampa som man stoppar direkt in i väggen och slår av och på då ett lampknapp som inte har någon energibehov alls när den är avstängd, så får den här alltså energibehov även i standby. Så har man inte kopplat upp det på ett smart sätt så blir det inte särskilt smart dessutom.